Hockey är ganska nytt för mig. Jag började bara för någon vecka sedan här och det tog 40 år att komma igång, men jag har alltid varit sugen på att spela hockey. Jag tycker det är roligt att testa nya saker, både yrkesmässigt och privat. När jag startade mitt första företag så tänkte jag att det med bokföring är inga problem. Men när de första rapporterna skulle in och man satt där på små timmar och försökte leta kvitton, då kände jag bara att det här var inte vad jag hade tänkt mig. Det som gjorde att jag verkligen blev intresserad av bok var att det fanns både bank och bokföring i ett. Det gjorde att jag kunde logga in på ett ställe. Det här är en sån otrolig tidsbesparare och jag har full kontroll på allting direkt. Hopens började med att vi under alla år har rekryterat en hel del direkt från högskolan. Men vi behövde ett smidigare sätt att komma i kontakt med studenter. Så därför så tänkte vi att ja, men om ingen annan gör det så får vi väl ta tag i det själva. Nu när jag använt boket då, så känner jag att det som är absolut mest värdefullt för mig är att jag snabbt kan boka alla transaktioner. Jag kan göra löneutbetalningar supersmidigt, skicka in alla uppgifter till Skatteverket går också väldigt snabbt. Och ju snabbare det går att få klart bokföringen, så snabbare kommer jag ut på vattnet egentligen.